Men så däremot så har de klart att skapa, speciellt i Norge, har de klart att skapa så pass riktigt bra julbonusprogram eller lojalitetsprogram att det är svårt att konkurrera ut det. Det är extremt svårt, så nya aktörer eller annat, de kommer ha en tuff konkurrens alltså, det, och slå den. Ja. Denne podcasten er sponset av Firi. Kjøp krypto trygt og enkelt. Bruk koden Impressions for opp til 265 kroner i kryptobelønning. Hvis du vil kjøpe krypto på en trygg og god og solid norsk kryptobørs, så bruker du Firi. Da er vi tilbake med en ny episode av Impressions, og vi har med oss vår eminente poengekspert Amir. Takk så mye. Fra selskapet Fly med poeng, hvor han hjelper folk med å booke poengreiser, men også hjelper folk med å lære hvordan man skal samle bonuspoeng. Yes! Du har jo, du er jo snart henger du på veggen her, for du er jo reoccurring happening her, her på Impressions, men nå har det jo vært en utvikling med SAS og Eurobonus. Vi har gått ut av Star Alliance og inn i SkyTeam. Og det skjedde jo for noen dager siden, og dette her er jo noe som opptar det er jo litt sånn der kultstemning nesten når noe sånt der skjer i disse her grupperne og greier. Kan du bare fort ta oss gjennom hva som har skjedd nå, og på en måte, ja, siste status da? Absolutt. Det, først og fremst, altså, jättekul å få komme hit. Ja? Tusen takk for at du kom, Ami. Jeg setter veldig pris på det. Det er jättekul, og framförallt også att det är flera av dina följare som har skrivit till oss och spurt massa spörsmål om och tyckte att episoden har varit superbra, så det, jag blev jätteglad när jag hörde. Det är väldigt trevligt. Ja. Ja, vi har en del spörsmål från lyttaren faktiskt som kommer senare. Ja. Ja, kort fortalt då, nu har ju SAS då varit med i en allians som heter Star Alliance och den har de nu lämnat, så de var med och grundade, och nu 1 september då så har vi gått in i en ny allians som heter SkyTeam. Och mest är det så här att okay, vi har byttat de bolag som vi kunde boka i Star Alliance till andra flygsällskap i SkyTeam. Ja. Kort förtalt egentligen. Mest känt är ju kanske Lufthansa som vi var med. Ja, precis. Och vi var ju med i Singapore och ja, Star Alliance är ju väl den största alliansen i världen. Ja, men det är det. Nu går vi över till SkyTeam. Där har vi kanske mest känt KLM och Air France i Europa. Och så har vi Delta i USA. Ja, det är nog spännande. Det är ändå väldigt bra flygsällskap. Och Virgin Atlantic också tillägg. Ja. Så att, jag menar, det är väldigt bra flygsällskap i SkyTeam ändå. Va? Ja. Jag ser mer positivt på det hela. Att, för det första att SAS inte gick i konkurs. Ja. Det är nummer ett. Ja, det är positivt. Det är nummer ett faktiskt. Ja. Och att vi fortfarande har Eurobonus och samma på måte, riktlinjer som vi har idag. Mm. Som vi hade i Star Alliance är också extremt positivt. Ja. För det var ju mycket frykt med poängtabeller och framtida, om du skulle betala drivstoff för flygbränsle liksom, eller ja. Ja. Mycket spörsmål. Ja, det har ju varit väldigt mycket frykt. Så det är ju någon, jag känner någon som gick bananas i den där Eurobonus-shoppen och köpte sådana här krokor och kar. För de menar att, och det menar Dagbladet också, skrev en artikel bara, du måste bruka poängen dina nu. Ja. Liksom, ja, poängen blir null värt. Ja, det är precis. Jag var faktiskt väldigt tidigt med det också, sa att anbefaller att boka resa om du ändå ska resa. Men liksom inte ha någon panik över det. För att det är ingen vits. Jag var helt säker på att Eurobonus är så pass värdefullt för SAS. Mm. Och det är så pass stort i vart fall i Norge. Ja. Så där hade de inte tullat till. Det var jag nästan helt överbevist på. Nej, för du får ju sinnsyn lojalitet bland de sekunderna. Så, 100%. Så det, du är ju, det virker ju som, selv om SAS sliter med att tjäna pengar hela tiden. Det är ju en vedvarande sak. Och i tillägg så sliter du ju med strejker. Ja. Men alle disse tingene, og streiker er jo bare, nå begynte de å streike disse kabinansatte også, ja. Og så kan man jo mene om det er riktig eller ikke riktig eller sånn, men vedvarende streiker vil jo være veldig negativt for kundeforholdene, for grunn av at du blir jo helt usikker på om disse her flyene går liksom. Mm, ja, men det. Vi skal i bryllup neste uke i Hellas liksom til Nikolai, og det er jo sånn der, ja, går disse flyene ned til Hellas i det hele tatt liksom, det er jo hele bryllupet gått i dass. Så det er jo sånn der, egentlig veldig negativt, men på grunn av Eurobonus så tror jeg bare du bare har en sånn insane lojalitet til SAS. Definitivt. Som bare,
Jeg tror det er nesten kanskje de klarer å regne på det, men det er vanskelig å regne liksom i et Excel-ark hva dette er verdt. Mm, altså det, jeg tror det er svårt. Men altså, derimot så har de klart å skape, spesielt i Norge, ja. Har de klart å skape altså pass riktigt bra jurybonusprogram eller lojalitetsprogram att det är svårt att konkurrera ute. Det är extremt svårt, så nya aktörer eller annat, de kommer ha en tuff konkurrens alltså det ja. Och slå den. Ja. Vi ser ju på disse gruppene att det har varit övergången har varit inte smooth sailing för att säga si sån väldigt mycket problem med kundservice, väldigt mycket problem med booking och sån där. Bør vi forvente det? Ja, altså, jeg tenker sånn her at det var nesten litt forventet egentligen. Altså, altså, det er jo en helt ny oppstart, og jeg mener, bare igår, altså første dagen egentlig vi kunne boka med companion-ticket, altså, det, jeg har da aldri sett så lange køer, altså, sen kanskje pilotstreiken i SAS, altså, jeg så på noe forum, det var noen som hadde lagt ut at det var i telefon kunne nesten 8 timer, va? Ja. Og det er jo noe for at du ikke har status, va? Ja. Vi kom inn gjennom, altså, rundt ungefär en timmes tid, kanskje per gang, da. Så det var jo helt ekstremt pågång i går. Altså, så at jeg tror bare, man får bare vente ut stormen litt. Ja. Men jeg forstår også samtidig at folk er gira. De vill boka upp biljetterna för det försvinner. Ja. Det är lite grann där va. Ja. Men nej men jag tänker sån att SAS har gjort sitt bästa här på något sätt och jag menar ja, vi får bara ge det lite tid. Ja. Det är ju de här flygsystemen alltså det måste vara något sinnsjukt IT-system som plötsligt ska vara kompatibel med en helt annan. Det kan inte vara enkelt. Nej, det tror jag. Och få det där till och troubleshoota det där alltså det måste ju jag tänker det är viktigt att ha lite förståelse där alltså för det tror jag det liksom plötsligt ska du bara vara kompatibelt med 19 andra sällskap här ja. Det är nästan euforiskt och du har ju ingen nedetid. Du ska inte ha någon nedetid. Nej. Så det ska vara liksom sömlös övergång. Jag tror liksom mestadels av köerna var egentligen för att det visas tillgänglighet på nettsidan ja. Och så var det inte tillgängligt när du snackade med agenten och agenten fann Reisa som inte fanns på nettsidan och sen när vi prövade boka så blev allting ja. Blockerat. Så jag tror det var egentligen det som tog så skapade köerna då att ja. Vi fick liksom inte ihop för det tog väldigt lång tid innan vi fick satt samman resan då. Ja. Så jag tror det var egentligen det som får de med det igång så tror jag det kommer gå mycket mer smidigare. Ja. Jag tror det här kommer att lösa. Alltså jag prövade på söndag första för det har sån här chattfunktion i appen. Mm. Men det tror jag har alla det. Eller er det bare? Ja, det har jeg faktisk ikke testet ut. Nei. For det, ja, anyway, jeg chatter, og den har jeg brukt før, og ja. Den har alltid vært supersmooth, men da, jeg tror de vet at det diamant også, så det går bare kjemperast. Ja. Så prøver jeg å chatte på søndag, for det er ganske mange poeng jeg har ikke fått da. Mm. Og det er første gang det har tatt liksom sånn her 25 minutter før de svarte meg. Ja. Og til vanlig så har de svart meg på 30 sekunder, eller det er bare supersmooth. Men det skal jeg faktisk gjelde med, altså, jeg har merkt det nå siste, jeg vet ikke når de startet, men det var ikke alt for lenge siden, men nå kan du liksom bli ringt opp igjen. Ja. Det hadde vi for lenge siden, husker jeg. Man kunne bare trykke 1, ringe opp, og så bekrefte telefonen, men nå er det sånn, tryck 1, så ringer de opp, va? Ja. Men jeg tror bare det er for guld- og diamantmedlemmer. Ja, okay. Ja. För att för jag tänkte på det efteråt när han la ut när många som la ut att de har väntat ganska länge va och då tänkte jag så men det är nog bara för status statsmedlemmar. Ja. Mm. Ja, det är möjligt alltså. Nej, men de har fått en annan grej också. Det är likt för jag har ju ja, jag är på 9:e året med guld nu. Mm. Men jag menar jag har varit diamant i 8 det alltså. Men i alla fall så ringte till det är en stund sedan alltså 3-4 månader eller sån där ringte in till SAS. Og da svarte hun damen, jeg ringte midt på dagen, så det var mellom 9 og 4 eller 9 og 5, og sånn her. Hun bare, hei Stian, sa hun. Det er trevlig. Jeg bare, ok, det har jeg aldri hørt før, og jeg trengte ikke å punche inn nummeret mitt eller noen ting. Det var bare, hei Stian. Ja, og så var det ikke noe sånn her, jeg trengte ikke å oppgi noen referansekoder eller noen ting. Hun bare, ja, jeg ser du skal til Stavanger, liksom, sånn og sånn. Det, og så fikset jeg bare veldig kjapt det vi skulle fikse da. Mm. Så jeg vet ikke om de har noe begynt å liksom tracke disse her gullkundene eller diamantkundene. Nei, du får det du taster oftest inn eurobonusnummeret. Ja, men jeg taster ikke inn det en gang. Nei, men du behøver ikke gjøre det lenger faktisk. Nei, okay. Så nu kommer det opp automatisk på ditt telefonnummer. Ja. Så de ser direkt hvem du er og hvilken status du er. Det er mye, mye bedre. Ja, precis. Det er ofte du ringer fra om du, man kan jo ringe med ukjent nummer da, men
Vi döpte då, vi gör ju det mest för att vi inte våra personliga jordbostämmer ska komma upp då när vi ringer in då. Ja. Så, så, då, där, så det är en väldigt fin funktion faktiskt. Ja, ja. Ja det är ganska fiffigt. Men de har gjort några säkerhetsdeltag då, det måtte de nästan göra. För det har varit extremt mycket frauds, alltså sån bokningar och folk som har blivit stjålfrålet poäng. Va? Så har ju sett till exempel här, nu har de för exempel 4 dagar. Du får inte boka 4 dagar fram va? Ja, stämmer det. Ja, de har ju gått ut med och sagt att det ska ju fjärnas. Men ja, det har nog varit mycket utfordringar med fraud då. Det tror jag, det är egentligen det som är huvudgrunden. Ja, okej, okay, så det är bara att de ringer och säger att de är... Ja, folks konto har blivit hackade va? Ja. Så har de infört den också för 1 september då, ett nytt säkerhetssystem då. Så nu får du en, innan hade man en sån här fyrsiffrig säkerhetskod som blir sänt ut på sms va? Mm. Så du kunde alltid bruka. Nu är det inom 15 minuter som du får då, som, du ska, som är gyldig då. Ja, okay. Så de har gjort en del goda säkerhetsdeltag för att förhindra mycket av de här utfordringarna. Ja. Mm. Ja, det är väldigt bra då. Det verkar som de bara tunar lite och lite, att det blir liksom bättre och bättre. Alltså. Ja, men och appen har också blivit utvecklad bättre. Så ja, det går rätt väg. En annan ting också, vi var på den här Utopia-festivalen i Stavanger i helga. Och då var liksom, då flög jag med kidden för han var där henne också. Och då, det är första gången jag fått upp liksom, så när vi reste klockan 11 på fredag. Och så i appen kommer det upp bara, har du lust att flytta flighten din? Och då kommer det vara en lista med flights på fredag. Mm. Och sen är det lust, om jag har lust att ta en tidigare, en senare, whatever liksom. Det var bara gratis att flytta med den här diamantgrejen. Det är fantastiskt. Samma på söndag också. Mm. Och då kunde jag flytta för mig och de som var på bookingen min. Ja, okej. Okay. Det var, det blev inte någon flytting då. Mm. För det, vi måste bara ha de flightsen. Men det, i någon tillfälle så är det där helt genialt alltså. Jag har också lagt märke till, tidigare har alltid varit snack om seatblocking. Alltså när du är som diamant eller guld, alltså du får liksom sätet vid sidan av blockerat va. Mm. Och det la jag också märke till i appen nu, att det såg man ganska mycket mer synligare. Ja. När min kompis skulle boka och sånt. Va? Jag kan inte boka vid sidan av dig. Mm. Så det var sånt, ah intressant. Och det är både för guld och diamant då. Ja, det är, också, det är så smooth alltså. Bara få ett säte på sidan så. Och det inte sitter någon också. Jag tror det blir fyllt ut om det blir fullt flyg då, men jag tror det väljer att blockera den från, helt från starten tror jag. Ja, ja nej det är bara, jag tror det. Nej jag har risker, jag har haft många på sidan med också. Ja. Men då är det smäcka alltså. Jag tror, jag tippar att det är liksom, de tar guld först och så bara jobbar sig uppover och så tar de diamant och så är det säkert pandion på slutet då. Ja, det tror jag. Det är mest sannsynligt. Men övergången till Skyteam, det är ju, vi har ju One World också, som är den tredje organisationen. Egentligen. Det är ju egentligen bara de tre. Ja. Men Skyteam är ju nummer 2 då, så det är ju näst bäst, sånt som jag uppfattar det. I alla fall antal destinationer tror jag, och länder så skulle det nog vara det. Men skulle man nog ranka, den är svår alltså, men jag tror Skyteam är nog kvalitetsmässigt då, den sista av de tre tror jag. Ja, okej. Okay. Sånt sätt. Det är det, ja. Men det, okay, så du sätter ner Skyteam. Ja, nej, nej. Ned från andra till tredje. Nej, men det, nej, men alltså det är väldigt bra, alltså väldigt bra allians. Jag tycker bara det allt är bara positivt att vi, liksom, vi är inne i Skyteam och jag tycker ändå jag har hittat några spännande ting som jag vill testa ut här nu i alla fall. Alltså, och jag menar Air France och KLM har ju också nya kabiner som håller på att starta in med och så spännande destinationer. Ja. Tidigare har det varit vanskligt att kunna resa till Karibien på en enkel måte. Då måste du alltid ha liksom 2 stopp. Antingen via Bogotá eller via USA. Då. Ja, nu det har vi sett. Ja, nu har Barbados. Liksom, Cayman Island. Yes. Så nu är det bara stora spörsmålet är om finns det tillgänglighet på det? Ja. Det är nu det största spörsmålet här tycker jag. Ja. Men när vi har tagit den här övergången, är det något folk må göra för att, är det något folk bör göra liksom, eller är det bara att sitta still i båten? Och... Nej, det är bara att sitta still i båten. Jag tror att nu mot höst och vintern här nu så tror jag det kommer komma in fler och fler sällskap. Ja. Nu är det inte så, nu är det kanske 8 flygsällskap som är inne i som är bookingsmöjliga då. Mm. Så det kommer bara komma in fler och fler sällskap in som vi kan boka med då. Ja. Vilka är det som är inne nu? Nu är det Delta, Air France, KLM, Virgin Atlantic, Vietnam Airlines, China Airlines. Nej, China, nej, ingen av dem är inne där. Ja, nu är det inte helt 100%, men det var ungefär 8 tror jag som var inne nu i systemet i alla fall. Ja. Men du har Saudia också. Saudi också, men de har inte varit inne än. Nej.
De kommer kanske. Det kommer komma också. Garuda ja. Också. Den vill jag testa ut förstklassen där. Garuda. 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 Vad är det? Det har jag inte hört om. Det är indonesiska. Indonesiska. Ja, ja, jag hoppas att jag sa det rätt i alla fall. Men, ja. Akupeilig. No. Men de ser väldigt lovande ut när det gäller förstklassprodukterna. Ja. Och det verkar som att den enaste rutan de har är egentligen från Amsterdam till Jakarta. Det är nog mer, det är gammal historik där mellan va. Ja. Men den ser ändå ut som en väldigt bra first class produkt då. Ja. Mm. Men går an, kommer det till att bli first class biljetter ledig? Ja, det är jättesvårt att säga. SAS har ju gått ut och sagt det, att det ska vara möjligt att boka på de tre av de sällskapen va? Men ja. Och det, vilken tre är det? Det ska vara Garuda då, ja. Och Saudia, ja. Och så är det China Eastern. Ja. Eller jo, China Eastern eller China Airlines. Ja, en av de två i alla fall. Ja, stämmer. Mm. Men Saudia, är det ett bra sällskap? Alltså, det ser ut, kabinmässigt sådär ser det väldigt bra ut. Spörsmålet är om vi kommer bruka det. För sånt sätt så ska vi boka den rimligaste ruten. Och jag menar på att Saudia har bara egentligen till USA i first. Ja, okej. Okay. Så det är ju spörsmålet. Då måste man flyga ner till Saudiarabien och så vidare därifrån. Ja, det är lite omväg då. Ja, och sen en annan ting tror jag också för många är att du har ingen alkoholserviet på det i flygen heller. Nej. Så att... Så det är också ett spörsmål då. Ja. Men frågan är om kanske om man kunde resa vidare med dem då till Maldiverna. Så här, men jag tvivlar på att Maldiverna har aldrig varit enkel. Inte ens en gång i Star Alliance har varit enkel att finna va? Så nej. Nej, Maldiverna, det prövde jag finna när vi skulle på bröllopsresa. Det var inte enkelt alltså. Nej, Turkish slippte oftast bara en väg. Ja. Och så lät den vara, årsdagen ibland kunde man varit väldigt hellig, men det hade inte vi sett på väldigt länge heller va? Ja. Så oftast var det att vi flög genom, antingen genom Sri Lanka eller via Indien då, och så får man bara ta ett flygcell därifrån. Ja. Mm. Men tror du det blir vanskeligare att bygga flights på point nå framåt? De har gått ut och sagt att det ska vara helt samma och tillgängligheten ska vara likt för allesammans i alliansen. Ja. Men, och det är det jag menar, jag ska inte ge dem för mycket kritik heller. Jämfört med det igår så var det extremt mycket som såg ut och fantes inte. Men jag tänker sådant att detta är dag nummer två. Alltså, jag ska vara väldigt tillbakahållen här liksom och se. Men, ja. Men allting ska egentligen vara business as usual. Alltså. Ja. Och medan SAS hade ju också mistat och tappt visst det icke hade varit på den måten heller. Va? Ja. Men det är ju lite sån pressa upp i att göra nu oavsett. För det är ju liksom konkurs eller gör detta. Exakt. Så att, jag tänker sån, vi alltså speciellt i Norge. Vi ska vara väldigt tacknämliga för att vi har det här möjligheten. För att ja. Det vi har idag, alltså det är få länder som har så pass bra bonusmöjlighetsinträning så som vi har i Norge. Alltså. Ja, tror du det är någon som har? Och sen har det i Sverige? Uff, Sverige är tufft. Ja, är det? Ja, Sverige är kämpetufft. Alltså det är till och med många av mina vänner bara, kan du inte komma och köra blöjet till oss också? Sverige handlar mycket mer om bara spänd. Okay. Det finns liksom inga matbutiker idag. Nej. Tidigare så hade man Coop för något år sedan. Du har ju liksom några sådana, vad ska man säga, möjligheter som supergift, att du köper ett gavekort och genom där får du extra poäng. Och, ja. Men det huvudsak så är det bara spänd i Sverige. Ja. Och det är tufft. För jag menar, du ska bruka ganska mycket pengar för att liksom få ihop en bonuspoäng om man går på ren spänd då. Ja, ja. Så att jag menar, här kan vi gå på Kiwi 8000, lite över 8000 kronor så har vi nog poäng till en business-tur till New York då. Medan mina vänner, nej, de må bruka en halv miljon. Liksom. Ja, för kan du inte ta det regnestycket? Det är fiffigt, för det är, ja. Nu hoppar vi lite grann. Ja, jo, men ja. Det är ju ett spörsmål. Vi hade flera spörsmål, men ett av spörsmålen är det fortsatt möjligt att tjäna poäng på att köpa blöjor efter sammanslåingar? Svaret på det är ju ja. 100%. Så det är ju, där är det ju ingen ändringar. Men du hade ett regnestycke, för du trenger ju med det Mastercard så trenger du 60 000 points för att fly tur och retur business till ja, USA. Ja, precis. Om du känner upp den här flypremium nu åt business för Go så trenger du bara 60 000 poäng. Och köper du blöjor på Kiwi så är det runt en, jag menar på det var 8 600 kronor så du köper på blöjor på Kiwi så får du 60 000 poäng. Alltså det är ju helt fantastiskt ju. Ja. Yeah. Jag menar, jag checkade sist på flygresa till New York med SAS då. Det kostar ju nästan 30 000 tur och tur. Ja. Så jag menar... Så du sparar 22 000 points. Ja.
100% for å kjøpe bleier på Kiwi. Ja. Og i tillegg så har du sykt med bleier da. Ja, jo, det er det. Altså det roliga är att med bleien? Jag har faktiskt sett några detta jävla morsamt. Efter den videon eller då så har jag till och med sett annonser på Finn då där folk säljer bleier för halvpris eller någon har lagt ut sådana annonser typ vi köper bleier och levererar det jämt till dig liksom. Så det är jävla morsamt då. Men men för min del alltså jag ska faktiskt gå och köpa blöjor nästa vecka tänkte jag. Det ska du ja. Ja, jag må ha lite mer poäng alltså. Så ja. Men är du tom för poäng? Ja. Det tror jag inte. Du verkar som du har oändlig mängd med poäng. Ja, det har jag tur. Men nej, men skänka lite välgörenhet. Ja. Det är egentligen det som och du kanske behöver lite extra nu. Ja, det är massa blöjor. Ja. Och nu i januari får vi en till. Ja, precis. Så det är double time på blöjor. I call you next week. Ja, så då då blir det mycket bleier, det är inte dåligt på. Ja, men det är fantastiskt. Så man ser på det sättet då att ja. Alltså nu säger jag inte att man ska hamstra och uppmana till akkurat det, men det är mer, detta är ju mer ett regnestycke till att visa folk också att det är så pass enkelt. Det ja. Handlar mycket mer om var du handlar, inte hur mycket pengar du brukar. Ja. För det är det som folk har fått fel uppfattning. Jag hade ju också den fel uppfattningen. Jag trodde att man måste ju bruka mycket pengar och man måste fly väldigt mycket för att få någon av dessa goderna. Så är det faktiskt inte realiteten då. Nej. Du kan klara det utan. 100%. Ja. Blöjor på Kiwi. Blöjor på Kiwi, det är så är det infinite points hack. Ja. Men av businessklassen som vi är i den nya alliansen, vilken är det businessklass är du mest stoka på att testa? Air France. Jag tror den ligger högt på listan där. Ja. Den ser väldigt fin ut. Jag har kollat upp lite videos på den. Mm. Den ser väldigt fin ut. Så tycker jag också Virgin Atlantic ser också väldigt spännande ut. Alltså man har liksom aldrig haft ett riktigt förhåll till dem. De har varit lite ja. Outside liksom boxen. Ja. Men KLM också superbra. Delta, jag likar ju att resa mig ut i USA. Ja. Jag menar Delta business class, så den är också extremt fin. De har ju de här private suites. På business? Ja, precis. Oh, ja. Ja. Jag syns att den påminner mig lite grann om British Airways sina sviter med. Så att det kan också vara en väldigt spännande produkt. Ja, stämmer. Okej, okay. Så det är det. Men det är ju de tre stora på en måte ankaren i SkyTeam egentligen. De, ja, tre, de tre sällskapen. Det tycker jag. Det tycker jag. Det är ju lite sån här fiffig att SAS går ut av en allians som de på en måte var med och starta. Ja, jag ser den. Det är många som har reagerat på det också. Liksom, att det var också founder members liksom på det där, men jag väljer att blicka framåt. Jag ser det positivt. Ja. SAS existerar, Eurobonus finns. Ja. Vi har fortfarande möjlighet att resa in till gratis. Ja. Jag tänker vi kan inte begära mer än så. Nej, CT finns också. Det är ju det, hur sur kan man vara liksom, att det är ju kanske inte lika bra som det var, men allikevel så är det ju mesteparten av det består ju. Og det er jo ikke noe vi, uansett hvor mye vi klager, så får vi jo ikke SAS tilbake i Star Alliance. Nei, det ser man på positiva delene da. Så er det sånn, poengtabellen er nesten så lik, om man skal dra dem i korte drag mot Star Alliance. Det, som sagt, gebyrene eller flygskatterne her nå ser seg også ut som å være veldig lik. Ändringen av flygbiljetterne er også helt så lik, så at vi kan liksom ändra. Og du kan jo også ändra. Om du har en existerende Star Alliance-reise idag då, så kan du ändra den idag också. Men då må både tur och tur vara i SkyTeam då. Ja. Om man ska träcka något negativt då från detta är egentligen att nu kan vi inte mixa klasser. Nej. Så tidigare så var det väldigt enkelt. Och låt säga att du åker Oslo-Frankfurt i ekonomi och så åker du Frankfurt till New York i business. Ja. Det var ju, nej, för man tänkte att ja, det spelar inte så stor roll med business mellan Oslo-Frankfurt, va? Nej, det är inte nog. Men det kan du inte göra längre. Så nu må du finna Oslo-Frankfurt i business och vidare, va? Men det kommer det att göra det mycket vanskligare. För det är ju inte alltid det här business. Det är den enaste nackdelen som jag har lagt märke till hittills. Att vi inte får mixat i klasserna. Och det syns jag väldigt trist. Ja. Andra delen är egentligen det här med CT:n. Att vi per år då kan bara boka en CT per bokning. Ja, okay. Och det ställer till det lite grann, tror jag. Och det gör många barnfamiljer, märkte jag också igår, var lite nervösa för att de borde boka två olika bokningar eller två olika bokningsreferenser då. Ja. Så det är liksom också en liten nackdel, för jag vet inte helt hur systemen fungerar. Nej. Tidigare så var det så att man bokade, för exempel la sig med Avianca då, så fanns det 9 platser. Men bokade du 2 av dem så försvann plötsligt de 7 andra.
Så det är också ett spörsmål. Okej, kommer detta också hända nu med tanke på det, va? Ja. Så jag tror Eurobonus, jag tror SAS inte tänkt igenom det när det gäller just med booking av CT:n. Nej. Att man ska att man brukar flera. Ja. Stämmer. Nej, men det tror det är permanent. Eller tror det löser sig? De säger att de ska jobba med det. Ja. Men jag vet inte helt när det... Jag hoppas att det kommer. Alltså jag menar mest... Ja. Det är lite sån... Jag förstår att folk blir lite nervösa också. Liksom, att du ska boka... För det som du sa till dem, vad gör du om du har... Det är du vuxen och 2 barn då? Ja. Då må du boka ena barnet alene på samma flight då? Ja. Och det kunde du inte gjort annars. Ja. För barn får aldrig liksom bokas alene på det sättet då. Så nu tror jag de bokas in som vuxna. Ja, okej. Okay. Mm. Stämmer. Nej, men det maker ju inte sens att de ska hålla på det. Eller vad är fördelen för SAS på att hålla på det? Nej, det är ingenting. Jag tror bara att de inte kanske helt tänkt igenom det. Ja. Eller, ja, jag vet att det är helt grunden, men jag tror inte det. Bugs i systemet. Ja, men jag hoppas att de löser det. De ser att de ska lösa det, så hoppas det. Status match. Jag fick tillbud från Lufthansa och matchade statusen min med Lufthansa. Selv om jag inte fick Senator. Mm. Eller, ja, precis, ja. Eller vad det heter. Jag fick inte den högsta, fick bara den där. Ja, precis. Gull. Mm. Är det värt det att matcha? Det är många sällskap nu som hiver sig på den här statusmatchingen. Mm. Alltså det som är vanskligt med statusmatch är egentligen det enda som det hjälper egentligen är de som är väldigt frequent flyers som reser väldigt mycket. För oss andra tror jag som inte reser så mycket kanske, det ger ingen mening, men det är väldigt hyggligt att ha. Mm. Alltså för att har du en Lufthansa flight eller en Lufthansa group inom fram till februari då, så är det väldigt nice att kunna ha det och du får de här fördelarna. Men det är för exempel Lufthansa då, så måste du ha 6 flighter innan, var det sista oktober tror jag, inom Lufthansa group. Och det är ganska mycket flighter på så pass kort tid för att få det förlängt ett helt år. Eller så får du det till februari, va? Ja. Så det hjälper nog inte så extremt mycket att folk kastar sig på. Men jag syns det är väldigt hyggligt då. Norwegian hade likadant här nu med sin del. Men då har du 2 flight inom 60 dagar. Ja. Men nu efter igår faktiskt så släppte Star Alliance statusmatch till nästan alla flygselskaper då. Oh, ja. Och jag menar på Thai så kunde du få nästan upp till 2 år tror jag. Oj. I deras gudstat. Men det var om du icke hade matchat med Lufthansa. Oj, var det det? Så kan jag inte få Thai. Ja, det var många som bara, nej, är det möjligt? Liksom. Så det var väldigt synd då. Men har du inte startat matchen med Lufthansa så gå in och gör det nu. Ja. Med Thai Airways så kan du få 2 år där. Ja, okej, 2 år. Ja, det är häftigt då. Ja, jag satte mig inte in helt i riktigt, men det var 2 år menar jag på så du kunde få den matchen då. Mm. DNB har gjort lite ändringar på Saga-kortet. För där kan du få både poäng, du tjänar poäng där, och statuspoäng. Kan du ta oss kjapt igenom ändringen där? Ja, precis. Nu har de faktiskt ändrat det namnet till nivåpoäng. Ja. Istället för statuspoäng. Varför det? De menade på att det var många som inte helt förstod det, va? För det var flera olika namn, så att man... Jag vet inte, jag tyckte det var ganska klart egentligen, men nu heter det nivåpoäng då. Ja. Men nej, de har satt en begränsning då, så nu kan du nu får du inte bonusutdelning på över 700 000 i förbruk på DNB-kortet. Och så kan du nu också tjäna 30 000 statuspoäng om du brukar upp mot en halv miljon då. Ja. Så du har fortfarande de här 10 000 nivåpoäng, på 100 000. Ja. 10 000 till om du brukar 100 000 till, och så är nästa nivå därifrån då en halv miljon då. Ja, så de sista 10 000 de kostar 300 000 kronor. Ja, precis. Det är dyrt. Ja, det blir mycket pengar då. Ja. Och så, men så har du begränsningar på 700 000. Det har du för exempel inte på SAS Mastercard Premium. Nej. Så där har du liksom no limit på poängintjäningen. Men man kan ju lura lite på vem dessa folkarna är. De brukar 700 000 på det ene kort och så går de vidare till det nästa. Ja, det är nog inte många i Norge som gör det. Jag tror det måste vara i sådana fall privat, alltså utlägg för jobb eller annat liksom. Det måste vara något sånt. Alltså, ha det förbruket där, det... Call me. Ja, call me. Ja, jag ser den. Så att, nej, men det är ett fint sätt att vi ändå är inne på det då. Och så som jag har lagt märke till att nu fejdas mycket sista tiden, alltså med flygselskapen, att du må betala jäkla mycket extra för alla de här typ seats, ja, och så vidare. Alltså, SAS gjorde den ändringen för inte alls länge sedan att även om du flyger SAS Plus eller SAS Business så må du fortsatt betala för det om inte du har en status. Ja, det är lite vilt. Det syns jag lite sån.
okej, okay, det är många flygselskaper som går åt det hållet, va? Ja. Så då lägger man märke till att det är viktigare med att ha status. Alltså, på tal om det, vi bokade till en kund igår med Air France då. Mm. Menar, ja, du gjorde det, ja. Ja, ja. Och jag menar, och skulle vi, de betala då sittplats, vad jag tror var de skulle belasta 7000 kronor för att fälla två sittplatser. Och det är sån. Så att jag tror det blir mycket mer viktigare mm. på något sätt om man reser en del då. Och försöka få in status i flygselskapet. Ja. Och SAS är det superenkelt, alltså inte superenkelt, men det finns enklare metoder då att få till det. Och det är, DNB Sagakort är ju ett väldigt gott exempel på det. Mm. Du brukar 200 000 så får du 20 000 nivåpoäng då. Ja. Har du i tillägg då SAS Mastercard Premium så får du, oavsett vad du, hur mycket du förbrukar då, så får du 500 nivåpoäng var månad. Ja. Så brukar du 20 kronor på kortet så får du fortfarande 500 nivåpoäng. Va? Ja. Eller så är det ju omsättningsbaserat. Att du får 25% av poänginträningen. Då. Ja. Så, så det är egentligen det. Då. Men då får du plus 6000 nivåpoäng på SAS Mastercard. Ja. Och med ett SAS Elite, då, nu blir det kanske lite överkurs, men ja. Med ett SAS Elite-kort så får du 20 000 status på, eller nivåpoäng. Mm. Uavhängigt vad du brukar. Ja. Då får du samlat 46 000 nivåpoäng. Där är det guld. Då är det guld, för du betränger 45. Ja. Så det är ju, men tror du SAS har en mycket enklare väg till guldmedlemskap än väldigt många andra flygselskap? Jag skulle nästan påstå säga ja på det. Mm. Jag menar Lufthansa så är det extremt svårt. Ja. Det var Nikolaj också, han bara, för det sa det, jag måste bli, när vi var inne på den här statusmatchen, så sa jag, måste bli, vad är diamant i Lufthansa? Det är du har senator och så har du jag får nästan Horn Circle. Tack. Ja. Så sa jag måste bli Horn Circle i Lufthansa matchen. Så sa han det kan du bara glömma för det han har checkat hur vanskligt det var att bli Horn Circle. Ja, men det är nästan det är jättevanskligt. Det är helt omöjligt. Jag mötte faktiskt helt omöjligt. Ja, men det är så jag mötte faktiskt en fyr när jag åkte first class en gång och han skulle bara på rundtur få hålla sin on circle. Han bokade liksom då, från Frankfurt till Singapore skulle han tillbaka via New York och jag bara va? I cash. Ja, jag bara det lät inte billigt liksom en helt annan nivå. Uffa mig. Men vet du hur mycket du måste ha för att bli senator som är där guld basically. Ja, nu huskar jag inte helt alla detaljer faktiskt, men jag menar på att det är runt 45 flight också på så det är det samma. Ja, det ska nog vara samma eller också de går också på mycket spänn på hur mycket poäng du får med. Ja. För jag har inte helt satt mig in i deras system faktiskt. Nej. Nej, men jag har hört Nikolaj mente i alla fall att det var mycket vanskligare. Ja, men det är det. Att bli guld i andra organisationer alltså. Ja. Så han mente det att han mente också det att när dessa SAS-kunderna kommer nedover på kontinenten med guldkorten så måste det vara irriterande för Lufthansa och dessa andra för det bara tyter ut guldmedlemmar från Skandinavien. Ja, men alltså det är ju ganska alltså på en måte trist också att se men när man ska boarda då ett SAS-flyg eller något annat då, så är det sån. Ja, men det är ju fler folk som ska gå på priority boarding än alltså det är så mycket folk va. Alla har priority board. Alltså alla är guldstatus liksom. Ja, det. Men det är stark fördel i allianserna då. Det tycker jag, för vi får extremt mycket fördelar där liksom. Ja. Så sätt är det positivt, men man märker det inrikes liksom att ja, det är lite inflationen där. Ja, men det är lite grann det. Nej, men guld på SAS har du då boarding group, för det gick ju från A, B, C. Nu är det 1, 2, 3, 4, 5. Ja, precis. Men är du på boarding group 2, hvis du har guld? Nej, du får 1. Du får 1, ja. Du får 1, ja. Ja, okej. Okay. 2 är egentligen plus. Ja. Egentligen, ja. Om du inte har någon status, men åker plus. Det tänker jag också. Alltså, av och till så följer jag nästan lite skamfull för det, när du liksom har bookat Go Light. Ja. Du har bookat den billigaste biljetten alla och någon har bookat liksom full pris på SAS plus. Alltså likväl så borde du för. Ja, visst. Ja. Och det blir ganska kostbart i alla fall också när du ska åka till USA då, och boka business class liksom. Ja. Det blir ganska dyrt att boka sätten. Jag ska boka sätten. Ja. Det tänker jag vilt att du inte får välja sätten när du betalar för en business class flights alltså. Men, sån är det. Ska vi ta en liten runde på spänn också, selv om vi håller oss mest. Men spänn är ju den nya
konkurrenten til Eurobonus, som ja. Norwegian og Petter Stordalen og Strawberry lanserte på Arendalsuka. Spenn blir jo da currencyen som da skal gå. Det er jo på en måte Norwegian Cash Points og Strawberry. Kan du ta oss kjapt gjennom det? Altså det skal bli ekstremt spennende, og jeg tror det er veldig nyttigt at de kommer inn også for å høye konkurransen litt. Men ja. Det korte drag er at Strawberry og Norwegian på en måte har slått sammen seg med den felles valutan da. Det har inte gått ut så mycket information om det än. Det kommer nog mer ut mot hösten då. Ja. Men utifrån det som jag förstår så ska man ju då kunna använda de poängen på kors och tvärs på de olika antingen hoteller eller på Norwegian biljetter då. Mm. Och sen är det stora spörsmålet om det kommer slå igenom. Jag diggar Petter Stordalen och Strawberry och de har fantastiskt lojalitetssystem sån sätt när det gäller uppnå guldstatus på hotellerna på en väldigt enkel måte och sådär va. Mm. Men jag har svårt att se hur de ska klara och liksom revolutionera eller vad ska man säga gå in i denna marknad då. Ja. För att jag menar, ser man på Bank Norwegian idag då så får du 0,5% i cashback då. Ja. Som du brukar då på Norwegian. Men du brukar ganska mycket pengar för att få tillbaka någonting där. Alltså, men jag brukar det vara en miljon som är en 5000 kronor. Om inte min kalkyl blir helt fel va? Ja. Men jag brukar du en miljon på SAS Amex Elite så har du plus 200 000 poäng va? Ja. Och menar, 200 000 poäng, det... Du kommer långt. Du kommer långt på det alltså. Ja. Och du får ju resa för ett par hundratusen där. Ja. Så att, nej, time will show. Men det blir spännande att följa med. Ja. Konkurrens är ju ansett bra. Det är superbra. Det är super. För det jag menar, då blir Eurobonus också tvunget att bli mycket bättre också va? Ja. Så att, nej, jag tycker detta är superspännande. Ja. Och så frågan är, vad det kommer slippa här? Det är ju, kanske det kommer några skickliga goda nyheter som bara, boom. Alltså, ingenting har gjort mig mer glad än det. Nej. Vi fick in eller ut en story här så vi fick in en del sån där läsespörsmål håll på sig eller andra spörsmål. Ta igenom någon av de. Ja, okay, är det fortsatt möjligt att tjäna poäng på att köpa blöjor till sammanslagningar? det är ju den har vi checkat. Det har vi checkat då. Ja. Det är det. Tror du bonusjägare vill miste många fördelar genom Skyteam? Nej. Nej. Alltså, så, nej. Egentligen inte. Nej. Inte så som det ser ut idag. Det är fortfarande ett fantastiskt fint system och nej, ja. Absolut inte. Hade vi var i Stavanger i helgen och då hade bukat, vi var 6 man där henne och då var det massa kluss med flights och dit och datt och folk som skulle till Spania och Tom Erik som kom från LA och dit och datt. Så då brukte jag ganska mycket poäng där, men det var bara bukat upp sån där till Tom Erik så hade en flera flights han kunde ta där från Oslo. Men det akkurat det är ju självklart väldigt dåligt bruka poäng då. Men det å stå og bare bukke en flight over fra Oslo til Stavanger samme dag for 5000 poeng og 200 kroner, det er veldig effektivt altså. Det er bare sånn der, det funker bare veldig bra det der. Så ja. Nei, det er veldig, jeg bare tenker, jeg forsøker å tenke liksom det er noe vi kan miste, men altså, vi har ett extremt bra lojalitet. Altså, Eurobonus er extremt bra når det gjelder bokninger også. Altså, ja. Bare ta et kort eksempel med, vi har ett par kunder i Japan som vi bokar resor med poäng. Och jag menar, och de är ju medlemmar i ANA. Alltså, det är så vanskligt att boka biljetter. Alltså, det är, och deras regelverk är så pass lång att det... Ja, men det, låt oss säga att du bokar ekonomiklass då. Ja. Och så plötsligt så slipper du upp business. Nej, men du kan inte ändra det. Det går inte. Det går inte. Nej, du kan bara ändra en annan dag och sådär liksom. Men du kan inte ändra till businessklass. Nej. Så då måste du ju avboka och... hoppa på liksom, men har du en utresa och retur på samma bokning så är det ju jäkla vanskligt va? Ja. Så att, och här är Eurobonus, ja men där kan vi bara ändra upp till business, inga problem liksom. Så att jag ser väldigt positivt på Eurobonus. Jag tror det handlar lite grann om perspektiv och insyn då. Ja. Så sånt sätt så är, jag tycker detta är nog den bästa programmen som man kan ha. Ja, det är ju det att dessa andra flygselskapen, Skyteam, det är ju för så vidt bra då, men folk flest reser ju mest med SAS. Ja. Och då är ju på en måte allt är ju nästan tillsvarande. Och vi undgick konkurs som är ju det bästa. Det är det jag tänker. Och SAS är också, alltså, inte för så, men SAS har också ett bra businessprodukt. Alltså, ja. Med tanke på i alla fall seatingen och allt det där. Så jag tycker, och för den prisen. Ja. Men att vi betalar, vadå? Jag tror man betalar i snitt mellan 600 och 800 kronor i skatter och avgifter.
på en flyreise. Ja. Och jag menar, och så brukar kan du bruka då 60 000 poäng utan companion ticket. Alltså. Nej, det är ganska bra. Ja. Vilket sällskap blir mest attraktivt att fly bonusresor med genom SkyTeam? Jag tror Air France blir nog den som blir mest attraktiva. Ja. KLM också skulle jag påstå. Ja. Men också för det är också enklare att connecta därifrån och de har mycket spännande destinationer med direktflyg, va? Ja. Som lite jag var inne på Barbados till exempel så, va? Så att ja, Havanna också menar jag de har. Ja, jag är lite osäker på Havanna. Det är många som har lite ändringar med tanke på att när du åker in till Havanna eller Kuba då så, ja, okay. Så mister du också Estan. Du mister Estan? Ja. Oj, det var, nej för det flöj, men det är många år sedan, det är säkert 8-9 år sedan. Men då flöj vi Oslo, Paris, Paris, Havanna med, och det var med Air France. Ja. Men okej, okay, du mister Estan hvis du flyttar Kuba. Ja, för de har blivit satta på den lista på USA då som, det är inte helt säkert om det, ja. Aha. Men jag huskar i alla fall att, att man måste passa sig för att boka till Havanna eller Kuba då, för då mister du på en måte Estan och så, eller du kan säkert ansöka in då. Ja. Men det gör det mycket mer vanskligare och jag som reste i USA då blir det så nej. Då blir det inte Kuba. Nej. Nej, okej. Okay. Eller så som det ser ut i alla fall. Nej, nej, nej. Ja. Men det är väldigt intressant. Vi hade några amerikanska vänner som kom ner då så. Mm. Och de flög de var från Detroit då. Så de flög upp till Kanada först och så flög de Kanada Havanna. Ja, riktigt, riktigt. För liksom, för det var ingenting som går, det är ingen direkt från USA till Kuba då. Men det är ju på grund av det embargo grejerna, ja, blockader och ditt och datt. Kommer det flera långdistansrutor nu som Lufthansa inte blockerar dig? Det tror jag, tror han menar att för det är han som spurte detta, han är han vet vem är och faran hans har varit pilot i SAS i 30 år eller något sånt där. Tror du blockerar Lufthansa rutor liksom typ sån, ja, Lufthansa flyr till där och där så där vill vilka SAS flyr där. Ja, så det får det är, jag är inte helt säker på, men jag vet i alla fall om att man kan byta på olika slottstider på det sättet, men lite osäker på just det här med om, det, om de får en ensamrätt på flygplatsen. Ja. Den tror jag nästan inte svara på. Kanske nästan komma tillbaka till det på, men tvila på den. Så jag menar på att det är slottstider som du betalar olika tider på, men ja, ja nej, gott spörsmål. Men tror du att det är sånt som Air France då, hvis de har en väldigt god flight till Rio då, och så tänker SAS att ja, vi ska minna flyga till Rio för det är gott kundgrundlag. Tror du Air France nå i framtiden kan på en måte si till, på grund av att de är ju självklart the big dog här, kan si till SAS då att vi ser att det är snuser på den här Rio-flighten, men vi vill inte att det ska göra det, så bara source alla kunder ner till Paris heller. Ja, nog mycket som händer i bakgrunden där tror jag. Ja. Definitivt. För det handlar alltid om alliansen, vi får hjälpa varandra, få bäst möjliga rutor och men samtidigt också ha en business i det, va? Ja. Och så tror jag också, ja, men som SAS nu kopplar in sin Atlantaruta in för att det ska liksom connectas vidare med Delta, va? Så att de delar mycket på det också, va? Ja. Ja. Ah, okej. Okay. Men han Anko van der Werft, han är en populär kar. Men han inte hos alla, men han sa att det kom till komma fler långdistansrutor nu. Så ja, det på ja, han snackar om det nu att det kan komma lite nyheter nu i september. Så den är väldigt väldigt spänd på. Vad tror du kommer då? Extremt så. Jag misstänker kanske någonstans Karibien eller liksom åt det hållet där. Ja. Asien är jag lite osäker på. Det, ja. Det har men nej, jag tror någonstans där. Det är väldigt spännande. Eller USA låter också kanske mer vettigt. Ja, möjligt, möjligt. Men de körde upp den här Atlanta. Den är väldigt, för Atlanta är huvudhömmen till Delta. Ja, precis. Så den är på en måte bankers, tänker jag. Mm. Men det är ju spörsmål om de ska ha något österver också. Men det är det blir spännande att följa med på. Om det blir flera stycken eller... Ja. Han gick ut med den nu nyligen, tror jag. Ja, ja. Det var skapat lite... lite spänning. Skapat lite spänning. Hvordan rent tekniskt finner man flights och hvordan kan man slå legs samman? Mm. Hemsidan till SAS, alltså nu har det varit lite tekniska delar. Så finns det många bra tredjepartssidor som man kan också finna rejse på. Mm. Awardfest tror jag är en sida som är väldigt många som brukar. Mm. Men sätta samman läggen, då måste du nästan ringa in till SAS för att få klippa ihop dem. Det är egentligen det bästa sättet att söka liksom sträcka för sträckning. Ja. Och så försöka pussla ihop den med SAS-agenten. Ja, så ring in. Ja, det ringer in, ja, 100%. Ja.
Och så är det viktigt också, en annan tips är egentligen att sak, ofta så får man inte boka de här online och då kan man också undgå att betala den här service-fien på 400 kronor. Ja, okay. Och det, så länge man, får man inte boka ett resa online så ska du undgå och slippa att betala 400 kronor i serviceavgift. Ja, okay. Och det är det Diamond-kunderna slipper då. Ja, för visst du kan boka en online så ska du, de önskar självklart att du ska göra det och inte bruka tid av DC. Nej, precis. Så ska du utgångspunkten betala 400 kronor i telefon eller serviceavgift då. Ja. Vilken kort bör man skaffa sig för att optjäna bonuspoäng till Star Alliance eller andra? Star Alliance finns det icke nå idag. Nej. Lufthansa hade vi i Sverige för länge sedan, men i Norge finns det ingenting idag. Nej. Och det är ganska intressant faktiskt att inte, ja, alltså jag menar, skulle plötsligt Lufthansa komma in här nu med American Express Companion, ja, då tror jag, ja, då hade nog SAS litet. Ja. Ja. Ja, för de ökar i alla fall flightsen till Norge, så är. Ja, så, nej, det blir intressant. Idag, Star Alliance, finns det ingenting, nej. Inga kreditkort som man kan tjäna poäng på en bra måte, nej. Nej. Så eneste måten att på en måte bygga status på i Star Alliance eller få poäng där, det är enkelt att fly. Ja, det är, ja, faktiskt, dessvärre. Heavy duty. Ja. Amex Platinum versus Amex Elite upp mot SAS, är det värt det? Alltså det är två, alltså så här då. Det är två bra kort och två helt unika funktioner. Mm. Men kort förtalt då, så följer jag liksom att det är ingenting som slår SAS American Express Elite om man tänker på flyreiser. Ja. Och det är mest på grund av companion-ticketen. För den är så pass guld värd att det är, liksom, det är så vanskligt att slå dem. Ja. Amex Platinum är ett extremt bra kort när det gäller flygplatslounger, hotellfördelar för månader. Och nu har de faktiskt också testat ut en ny ting i Norge faktiskt. Nu har de något som heter Plus, tror jag det är. Ja, jag menar på att det är Platinum Plus. Ja. Eller, och då betalar du 100 kronor extra i månaden. Och då får du 4 gånger intärningen då, mot det du har på en vanlig standard idag. Okay. Det innebär korta drag då. Det blir näst lika mycket poäng som ett SAS Elite-kort om du skulle konvertera till SAS Eurobonus. Mm. Men fördelen med Platinum idag då är att du kan också konvertera dem till Hilton och till British Airways. Ja, okay. Men och också att de poäng som tjänar med Amex då, som är, de går inte, de har ingen utsläppsdato. Nej. Så de kan du gott ha på kontot, va? Ja, okay. Så det är för exempel en god fördel om man vill gå in mot Oneworld då. Mm. Men då blir det igen då, då blir det plötsligt att du måste bruka ganska mycket pengar för du ska få en värde av det då. Ja. Så därför är liksom SAS Elite är nog det bästa kortet av de två om man tänker på flyreiser då. Ja. Men kan man kombinera det och följa liksom okej, okay, för jag skulle säga så att reiser är en del så är plötsligt av American Express Platinum extremt värdefullt kort, va? Mm. Du får i alla fall tillbaka mer av dina pengarna. Alltså årsavgiften är väl, du betalar väl månadsvis då 650. Ja. Men ser man på vad du får då, så är det 7600 blir det väl då. Och ser man vad du får då, så är det sån, du får priority pass med obegränsad tillgång till loungerna. Mm. Bara det kostar väl, jag menar på det var 450 euro. Ja, okej. Okay. Bara så det, passa. Bara om du skulle ha det, va? Ja. Och du kan ju tillägg då ge ett extra kort till din partner. Så ni bägge två har det. Ja. Och jag menar speciellt i Norge eller Norden då, så har du många bra lounger. Du har ju OSL-loungerna. Har du varit på den nya på Inland eller? Nej, jag har inte varit på den. Jag blev faktiskt imponerad hur bra, hur fin den var. Alltså. Det var en riktigt fin lounge. Ja. Ja, alltså bägge loungerna har blivit renoverade, va? Mm. Men har du alltid tillgång till dig själv och en till då? Men den på Inlands, den ligger helt, det ligger på den gamla SAS-loungen. Det kan nog stämma, va? Det ligger helt längst ner. Ja. Där har de tagit den och så ligger den andra på utland, den ligger ju rätt på sidan av SAS-loungen där uppe. Så att, jag menar, Platinum är ett gott kort om du reiser en del, också tillgång till loungerna. Du har ju för exempel, där har du faktiskt tillgång till Lufthansa-loungerna. Ja, ja. Så länge du har en Lufthansa-biljett eller Lufthansa Group-biljett då, så får du tillgång till business-loungen. Har du business-klass-biljett inom Lufthansa Group så får du tillgång till Senator Lounge. Ja. Och har du det mytomspunna kortet Centurion då, så har du tillgång till first class loungerna faktiskt. Oh ja. Ja, ja. Sälj om du inte har first class biljett. Yes, sir. All så right. Du har en biljett inom Lufthansa Group. Men inte Lufthansa Terminal då. First class Terminal, det har du inte tillgång till. Men på själva huvudflygplatsen i Munich och i Frankfurt så får du tillgång till first class. All right. Mm. Men då måste du ha Centurion. Ja, då måste du ha Centurion då. Det är ju, ja, en annan nivå liksom. Har du det?
Nej. Nej, inte ända. Kanske. Kanske. Vi vet inte. Nej, kanske. Jag har det i alla fall inte. All right. Nej, men då följer vi har att den fått en väldigt väldigt god status här. Ja. Amir, vi sätter alltid pris på att du kommer och delar. För de som har hört så langt som vi er kommet nå, kan vi gi dem en liten ekstra cookie med Norwegian-trikset ditt? Ah, ja, ja, ja. Altså, for å gi dem en reward at jeg har hørt helt til nå. 100%. Normalt sett så når du skal boke en flybillett, la oss si vi reiser i morgen. Jeg skal ta et veldig godt eksempel. Jeg var i Stockholm i helgen. Mm. Jeg skulle flyge fra Oslo til Stockholm. Flybiljetten kostade runt 3500. Det var nog den 3000 tror jag det var någon. Det var den billigaste biljetten de hade på måte med Norwegian då. Ja. Det du gör då i de tillfällena är att du köper en fullflexbiljett långt fram i tid. Låt säga 8 månader då. Mm. Då låg den på 1149 tror jag. Bokar du den och så när du har fått det bekräftat så bara bokar du om den till imorgon. Och du betalar ingen extra mellanförsälj på biljetten. Plus du sparar dessa 2000 kronor. Du sparte 2000 kronor. Mm, bara på det, på en sån enkel grej. Så det är helt fantastiskt. Ja. Ja. Så jag ska vara ärlig, och det är egentligen den enaste gången varför jag åker Norwegian är egentligen okej, okay, är det så kort in på så kan man göra det och boka om det va. Ja. Så det har ju funkat extremt bra. Ni vet att det är extremt bra i alla fall i Skandinavien när jag har rest mycket där då. Mm. Vore det är i resten i Europa, det är nog sån diffuse på dem. Men ja, det är ett extremt bra trick att spara mycket pengar på. Ja, mm, det är genialt. Ja. All right. Men du kan alltid avboka den också. Full flex, så att jag menar, ja, du har ju allting klart. Det är all right. Men hur får du en full flexbiljett till 1100 kronor? Då bara söker du på liksom Oslo-Stockholm och så. Ja, så det jag gör är egentligen att se på och söka på olika datum eller olika månader ganska långt fram i tid då. Ja. Och så försöker jag bara se, okej, okay, kommer det samma pris? För du vet det på måte minimumsprisen. Ja. Eller så brukar du bara lavpriskalendern egentligen. Ja. Så ser du bara när det är det billigaste datumet då. Ja. Och så väljer du bara det och så betalar du fullflex och så byter du om då. Genialt. Ja, det är... Kanske det är det vi måste göra när vi ska boka, hvis Tom Erik ska vara med till Aten och 2 dagar fram i tid. Ja. För att jag menar på andra flygskap som SAS då, ja, så har de ska utgångspunkt ha liknande funktion, men de har så många olika bokningsklasser så det är svårt att få med sig det. Ja. Men där må du betala mellanförsäljaren. Du må det, ja. Ja, okay. Så att utgångspunkt, om inte du har rätt klass på biljetterna, men ja, det är lite överkurs och kunna den. Stämmer. Mm. Ja, men det är ju helt genialt trixa. Hur lång tid tar det för de tättade huller? Väldigt gott spörsmål alltså. Ja. Alltså jag tror det är svårt, för att jag tror många av dem fullflex är ju också mycket bedrifter och liksom in i Skandinavien. Mm. Så jag tror jag tror den kommer nog hålla sig. Ja. Hoppas jag. Ja, det är likväl. Jag sätter pris på den. Ja. Amir, väldigt trevligt att prata med dig. Tack. Fly med poäng. Det är .no och .se. Det är stedet att gå hvis du trenger å få hjelp til å bukke og bruke poengene dine. Han finner flights som ingen annen finner. Jeg vet ikke hvordan du gjør det, men det er i alle fall imponerende. Du har hjulpet meg mange ganger, så det setter jeg pris på. Ja, det er bare hyggelig. Og så gleder vi oss egentlig veldig til å se hvordan det her blir med SkyTeam. Så må vi ha en, vi får ta en ny status i bakken når vi har fått first class eller business class flight med Air France eller disse her. Ja, Air France kommer nog inte gå, dessvärre. Det blir ikke noen first class. Nei, det blir ikke på dem, på den, nej, dessvärre. Det er veldig synd. Vi får teste business da. Ja, jag är 100%. Business är en väldigt bra produkt. Ja. Ja, vi ska inte vara för kräsna här. Amir, tusen tack för att du kom. Sätter pris på det. Det är otroligt hyggligt. Vi pratas. Det gör vi.